Nej, men inte ska den fotografera den där gamla gubben. Det där är väl ingenting att fotografera. Jo, det är så fint så. Nej. När flyttade du till Helgagatan? Nej. När flyttade du dit? Mm. När flyttade du till Helgagatan? Vilket när år? När jag flyttade från. Dit, när flyttade du dit? När flyttade ni dit? När jag flyttade då. Oh, ja. Ja. Vilket år var det? Det var länge sedan. Ja. 1968 kan jag säga. 68? Okej. Okay. Jag tänkte, jag kommer inte ihåg. Nej, okej. Okay. men du bodde längst ner i 12:an, va? Ja, bodde i din lägenhet. Ja, just det. Ja, just det. Ja. På nedre botten. Ja, just det. Till vänster där. Ja. Och sen flyttade ni upp några steg där. Och sen flyttade jag trivdes inte på nedre botten. Nej, okej, okay, nej just det, nej, nej precis. Nej. Och det var ju alldeles lagom, så jämt när de gick på gården så tittade de ju in och ja, tittade in där man vet och så nej. Aha. Och så vi flyttade på två trappor. Ja just det. Ja. Mm-hmm. Kom ihåg. Och sen så det. Men du bodde ju kvar i min ja, just det. Ja, precis. Ja. Han var liksom... Det var så där att... Då kunde man hälsa på liksom. Han satt där i åt frukost. Hej, Lennart. Liksom. Ja. Jag var lite påtvakt då. Ja, ja just det. Precis. Ja. Men ni trivdes i alla fall där bra. Mm. Ni trivdes bra där i alla fall. Ja. Vi trivdes väldigt, väldigt bra. Mm. Ja. Så det tyckte jag. Var det bra stämning och så också, eller? Mm. Var det bra stämning i huset, tyckte du? Var det trevligt med grannarna så? Mm. Var det bra stämning med grannarna? Ja. Ja. Mm. Så, men man får, det är svårt att flytta in ifrån sin lägenhet. Och, ja. Ja, det är klart. Mm. Det är svårt. Mm. Mm. Men du har fått mer en del av möblerna från Helgagatan. Ja. Jag kände igen det mesta här faktiskt, ja. Den här soffan, det var med där också, va? Ja. Ja. Ja, det är fint. Har ni fortfarande små fester kvar på Helgagatan? Mm. Ja. Mm. Ja, gårdsfest har vi varje år. Gårdsfest, ja. Ja. Mm. Vi brukar säga liksom att, och fråga i styrelsen om det är några som vill ta hand om det, och så är det ingen som vill ta hand om det, och så är det Lennart och jag och Staffan som ordnar det. Men det är fint. Ja. Mm. Det är som man gör nämligen, som tidigare. Det blir ingen hiss på det hela gatan. De får aldrig in hiss. Nej. Det blir svårt, för dig då att bo kvar. Men har du problem med knäna? Ja. Mm. Men det är bra att det är något hus som är bevarat gammalt. Ja. Det finns ju ingen kvar som bor på Helgagatan. Jo, men han... Rune Pettersson bor kvar. Ja, han som han blev blind. Ja, Rune är ganska... Han har dålig syn. Ja, han har dålig syn, ja. Mm. Ja. Han bodde på andra sidan där. Mm. Ja, det ser. På nedre ja, det. Han hade väl sin mammas lägenhet. Ja, det kanske var det. Ja, det stämmer jag. Ja. Mm. Han står där i fönstret och tittar upp. Ja. Och så säger man hej, så tittar han lite förvirrat upp och säger hej tillbaka. Ja. Men han lever i alla fall. Ja, ja. Det gjorde han när han gick härifrån. Han satt på båden. Ja. Jag tänkte det. Det är väl den enda som möjligtvis... Jag och så hon... Vad heter hon? Ulla Holmberg lever också. Hon bor i 3:an, men hon kanske inte har bott lika länge. Mm. Hon bodde... I vilken trappa? Ja, hon bodde väl två trappor tillsammans med sin man. Och då,
Han ville flytta. Mm-hmm. Hon hade två barn, en pojke och en flicka. Ja, det var inte någon som... Vänta, jag bodde i hörnan. Hon bodde i hörnan och två trappor. Jaha. 13. Det var ju i 13. Mm. 13, ja. Vem kan det vara? Ja, alltså hon flyttade till blomsterfonden sen. Ja, det jaha. Vänta, det var inte hon, det var inte Åke Lindberg och Lindberg, han var väl hennes man, var väl chaufför på något yrke. Ja, ja. Och han var lite dement. Ja, just det. Han dog för ganska många år sedan. Ja, just det. Men hon flyttade till blomsterfonden och hon lever fortfarande. Ja, just det. Jag har träffat henne ibland, ja. Mm. Hon lever i alla fall. Mm. Ja, ja, ja. Mm. Men hennes dotter flyttade upp till Umeå. Ja. Hennes dotter. Dottern flyttade till Umeå. Ja, just det. Ja. Just det. Han flyttade till Umeå. Och då hörde jag, och då tänkte jag, men ska hon... Hon flyttade till Umeå, som har varit Stockholmsflicka hela tiden, är konstigt. Ja. Men jag pratade med henne i telefon och då så tyckte hon att hon trivdes så väldigt bra med sin familj. Ja, ja. Och det var ju fantastiskt. Ja, ja. Mm. Det var väl bra. Ja. Så det var, de tyckte ju, det var ju lyckat. Ja, precis. Ja. Ja. Mm. Men tänk att det... Nu smyger du. Ja, jag smyger inte. Det får du inte göra. Nej, men jag smyger inte. Jag visar ju. Nu är jag inte säker på att det blir bra. Nej, det blev inte. Det var fel ljus. Jag måste ta från andra håll nu. Man ser bara det som en svart profil. Men det är så 6 stycken som nästan blivit 100 år i huset. Ja, jag kan... Det är 6 personer. Som nästan blivit 100 år i de som bott i huset. Ja, jag kan fråga dig om... Vänta, ska jag ta med dig, Lennart? Kommer du ihåg Märta Karlsson? Ja, Märta Karlsson är nog den som har blivit äldst. Kommer du ihåg henne i tian? Nej. Märta Karlsson, hon kom ner i folkdräkt på gårdsfesten. Ja. Hon bakade bullar till gårdsfest och sådär. Ja. Men hon bodde på ett... Hon bodde inte ända till 100, men hon bodde på ett äldreboende i Rosenlund. Ja, ja. Och hon... Jag var där på hennes 100-årsdag. Ja. Och hon var inte i så bra form då, men hon blev 102. Var hon 102? Ja. Ja, det var bara 4 år kvar innan du blev äldst. Och sen var det hon som bodde under mig, Agnes Olsson. Mm. Hon var inte med så mycket, men hon blev 100 också. Hon bröt benet, tror jag det var. Okay. När hon var nästan 100, och då flyttade hon iväg. Och jag hade tänkt att besöka henne, men de som tog hand om henne, de var svåra och de berättade inte så villigt var hon var någonstans eller så riktigt. Och sen var det en farbror i Fyran längst ner. Och honom kom jag kanske att han hette Gustav Karlsson eller något sånt. Ja, det kommer inte ihåg. Han bodde kvar till han var 100. Så där var jag inne i hans lägenhet den dag han fyllde 100 år. Ja. Men det var de där barnen han hade liksom. Han hade svårt att höra och satt i ett hörn i lägenheten. Okay. Och så var det, ja, så svarade någon dotter som sa, ja, det är klart han skulle kunna få en hörapparat, men det är inte så stor mening med. Nej. Det tyckte jag var lite tråkigt sagt. Ja. Sen Berta Oskarsson. Ja. Hon bodde 3 trappor i 6:an och hon blev ungefär så gammal som du vet nu. Kommer du ihåg något namn av de här? Nej. Nej. Och så en till som han blev nästan 100. Det var Roland Dupuy. Han som brukade sjunga franska arior på gårdsfesterna. Ja. Och nu kommer du ihåg, va? Ja, Roland. Ja, just det, precis. Ja. Han blev 97-98.
eller till och med 99, jag kommer inte ihåg, men jag har träffat och pratat med hans son vid nog ett eller två tillfällen, han berättade det. Men han flyttade, det var, ja, han bodde inte kvar. Nej, ja. Nej. Kommer du ihåg vilka som brukade dricka kaffe ihop med dig nere i lokalen? Det var några, vilka var det som brukade komma till dig, ja, med dig i lokalen och dricka kaffe? Ja. Vilka var det? Kommer du ihåg det? Jag var ju på måndagsträffen. Vi hade ju då, ja, just det. Vi pensionärer. Ja, just det. Ja, ja. Vilka var med? Kommer du ihåg några namn därifrån? Några fler? Mm? Kommer du ihåg några fler namn som var med på det? Gösta var väl med där ett tag? Gösta Svensson, ja, just det. Ja. Ja, han var med. Ja. Men man, det blir helt annat som man glömmer bort. Då. Ja, ja, just det. Ja, precis. Men det var också det här paret som bodde i älvan som hade en liten hund. Ja, just det. Precis. De där, heter de inte Norberg eller något? Jo, det tror jag. Ja. Alex Norberg eller någonting. Det var ju, han dog först så att, ja, sen flyttade väl hon iväg. Men de var ju pigga, han var ju alltid, de var alltid på glada, på gott humör. Precis. Kommer du ihåg dem? Precis som du. Nej. Ja. Ja, du har alltid varit på gott humör. Redan på den tiden var du på gott humör. Nej. Nej, men, ja. Ja, Gösta tyckte det var viktigt med det här. Han tyckte det var långtråkigt på vintern. Ja, men han dog ju sen. Ja. Det kommer du ihåg, va? Ja. Ja, dramatiskt. Ja, hoppa genom fönstret. Mm. En som också var med. När man inte träffar dem utan de försvinner så det är precis som man lever in på ett annat hos några andra, så man lägger dem åt sidan. Ja. Och sen hör man ju bara att de har gått bort och de har blivit sämre. Ja. Och de är hämtade av sin släkt och ja, så och så. Ja, visst. Ja, precis. Så är det. Ja. Det är bara du som är kvar. Ja. Man får göra det bästa av varje dag. Ja. Men du har inga barn, va? Du har inga barn, eller? Nej, jag har inte. Nej, precis. Nej. Vi gifte oss då under kriget. Ja, just det. Jag var i försvaret civila. Ja, det var det. Okej, ja. 4 år. Ja. Var du Lotta, eller? Det var jobbigt. Och det är perioder som man upplevde så som flicka, om man säger det. Ja. Jag var ju nygift, men man var ju flicka i alla fall. Ja, just det, precis. Ja. Och killarna, de försvann ju i militärtjänst. Ja, just det. Så fort de gick i skolan så tog de i militärtjänst. Ja, just det. Ja. Och Göte, han var 17 månader i militärtjänst. Okej, just det. Det var tråkigt för dig. Ja. Och sen då, och sen så var man ju ensam. Och ingen vatten, ingen mat och ingenting. Nej. Var bodde du någonstans då? Var bodde ni då? Jag tänkte. Då bodde jag på... Då hade jag bara hyrde en lägenhet bara. Ja. Så man hade inget kontrakt eller någonting sånt där. Nej. Utan det var ju bara som... Om man ska säga... skolelever som hyr när de går i skolan. Ja, just det. Så hyrde vi ju lägenhet bara. Ja, just det. Var då någonstans? Ja. Var var det någonstans? På Upplandsgatan. Okej, ja. Och sen hittade vi på en lägenhet på Blekingegatan. Jaha. Ja. Och sen ifrån Blekingegatan då hyrde vi också i andra hand en lägenhet. Var det Blekingegatan 27 eller 29? Ja, och där nere på Blekingegatan. Och sen hittade vi på den här lägenheten på Helgagatan. Just det. För att de hittade på, de fick barn och så de fick en större lägenhet. Ja, just det. Ja. Och då hade vi chans att få överta. Men då kostade ju den. Ja, vad kostade den då? Det,
Var det 1000 kronor? Ja, eller? Den kostade inte så mycket, men det var ju andra tider då. Ja, just det, precis. Ja. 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 Men då hade vi ju, var därför, vi fick ju ta den på nedre botten. Vi var ju glada för att vi fick den på nedre botten. Det var billigast där nere, ja. Ja, just det. Och det var mycket lugnare då. Ja. Kommer du ihåg Ernst Ahlberg? Han var vice värd. Ernst Ahlberg. Ja, just det. Just det. När du säger det så kommer jag ihåg. Ja. Mm. Vad tror du din lägenhet kostar nu för tiden? Vad skulle din lägenhet kosta nu? Ja. Vad tror du din lägenhet skulle kosta nu om du skulle sälja den? Vadå? Vad tror du din lägenhet kostar nu om man skulle köpa den? Och ja, det kan man ju undra. Det är väl upp minst 2 miljoner i alla fall, va? Det var en tvåa eller en etta. En etta? Ja, de ettorna. De större ettorna går för 2 miljoner. Mm. Ja. Så du har varit miljonär. Det är lite skillnad. Ja. Ja. Men det, jag kommer ihåg när Ernst Ahlberg var någon som hade skulle sälja någon, ett dödsbo, och de skulle sälja lägenheten. Och då jag tror att de då pratade om att de skulle sälja den för 20, 30 eller 1000 eller någonting sånt där. Och då sa Ernst Ahlberg, han skulle...